21 och skriv i faktorform så kan vi börja med den. A 6 upphöjt till 2 Oj 6 är samma sak som 6 multiplicerat med 6 b 2 upphöjt till 4 är samma sak som 2 multiplicerat med 2 multiplicerat med 2 multiplicerat med 2 Alltså den här betyder att du ska multiplicera sig själv så många gånger som finns i exponenten. Då. Så 6 gånger 62 gånger här i C till exempel. B upphöjt till 3 betyder att vi ska multiplicera B tre gånger med sig själv.